tycker jag. Du får 4 av 5 toasters. 4 av 5 toasters? Okej. Okay. Är du redo? Jag är redo. Oj. Nu är jag nervös, nu sitter de kvar här. Det har varit en bra första vecka, tycker jag. Alltså när jag har hälsat på så där. Det kan lätt, för när man har varit ifrån varandra så pass länge och så ses man igen så blir det lätt så här små tjafs. Men jag tycker inte alls att vi har haft det nu liksom. Utan jag tror att vi båda har varit, alltså, förberett oss på att nu ska vi faktiskt bo ihop liksom.